Tjena allesammans, välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag ska jag tillbaka med en video som är inspirerad av Dalen. Och en länk kommer finnas nere till hans kanal nere i beskrivningen. Så jag kommer ha mina favoritspelare på alla olika positioner. Så vi kommer ha en målvakt, vi kommer ha försvarare, vi kommer ha mittfältare, vi kommer även ha anfallare. Så vi kommer börja med backen och de som ni ser på skärmen, det är mina favoritspelare. Och vi börjar i mål och vi har Butland, 55 spelade matcher, en av de bättre målvakterna om inte de bästa i Premier League. Då 1,96, riktigt jävla stabil, alla vet hur bra han är i år. Han och Begovic, enligt mig de mest OP-målvakterna i år och det är riktigt svårt att möta dem varje gång man kommer upp emot dem. Som första mittback så har vi Chris Smalling, även kallad Smalldini, som jag har använt mig ganska mycket av. Jag har köpt han och sålt han fram och tillbaka. Men just nu har jag 43 spelade matcher med honom. Använde han i Weekend League i helgen. Han var riktigt bra tillsammans med kollegan som jag kommer visa alldeles strax. Smalling, riktigt bra om ni inte använt honom. En av mina absoluta favoriter. Och vänsterback, så nu kommer vi på lite ytterbackar. Vi har Alexandro och 28 spelade matcher, första ägaren. Alexandro är en bra vänsterback som jag tyckte om ordentligt. Och vi har Alexandro, vi har Luke Shaw som ligger där uppe bland mina favoriter. Alla var också såklart så med i mitt Weekend League-lag för den här helgen. Och alla bara en av de bättre, om inte den bästa vänsterbacken än så länge som jag har prövat. Om ni har någon annan så lämna gärna i kommentarerna. Jag är lite sugen på att pröva min SBC-kurs, men jag bara inte fått läge att göra det. Här har vi också ett riktigt bra kort, Toprak SBC. Och om ni inte gjorde det tycker jag riktigt synd om er, för han har fel fot, medel. Han är riktigt bra och han är lite svår att få in i lagen dock, med tanke på hans nationalitet. Hade han varit tysk hade det varit ännu bättre. Men nu har han den nationaliteten han har, riktigt bra kort. Och jag ångrar absolut inte att jag gjorde honom. Så har vi bästa högerbacken på spelet och en av mina favoriter genom FIFA under hela tiden jag har spelat FIFA, och det är Kyle Walker, högerback från Tottenham. Absolut det bästa högerbackskortet på spelet. 90 pace, 63 skott, 72 passningar och riktigt bra stats överhuvudtaget. Spelat 45 matcher med honom och det kommer bli många mer kan jag säga. Som sista spelare så har vi Jerome Boateng, och det är han och Smalling som jag använt i mitt Weekend League-lag. Och de två tillsammans är det bästa mittbacksparet som jag använt definitivt i år. Han med skugga är helt gudomlig och tvekar absolut inte på att ha honom i Weekend League framkommande veckor också. 130k kostar han, men han är absolut värt det. Bästa mittbacken på spelet måste jag säga. Och så tar vi och går in på mittfältarna. Där har vi till början har vi Luka Modric, som enligt mig är en riktigt bra mittfältare. Och lite dålig fysik, så han är lite svag, det är den här nackdelen. Men annars är han sjukt bra framåt och bakåt. Han har hög medel, så han passar bra som en central mittfältare i en 4-3-2-1. Även fast jag inte spelar så mycket med den i år, men jag kan tänka mig att han passar som en smäck i mitten där. Han har bra passningar och han är riktigt bra kreatör faktiskt. Sen har vi en all-around beast och även med i Hullits Army på hans informs. Om man har råd med det så rekommenderar jag starkt, för hans vanliga kort är helt gudomligt. En av de bättre centrala mittfältarna på spelet tillsammans med några spelare som jag kommer dra efter det här. Men N'Golan, ett måste om du har ett Serie A-lag. Sen har vi såklart N'Golo Kanté också, som är en av mina absoluta favoriter. Och jag spelar 45 matcher med honom nu, men det är samma sak att jag har sålt och köpt tillbaka honom. Betalar 13k för den här besten och han har presterat väldigt bra för mig i den här veckans Weekend League och var en av kuggarna i mittfältet där i mitt Weekend League-lag. Och vi tar och går vidare till även en spelare som också var med i mitt Weekend League, och det var Renato Sanchez, som är en billigare version av Vidal. Jag gillar Vidal också såklart, men jag tycker Renato Sanchez passar mig bättre. Han är lite mer snabbare på bollen och kommer upp lite mer liksom. Och Renato Sanchez, ganska billig nu för tiden, han var dyrare förut och, men sjukt bra kort. Och ja, man kan inte gå fel på att köpa Renato Sanchez. Sen har vi en till, och det här är sista mittfältaren faktiskt, och det är Claudio Marchisio, som nästan alltid är bra på FIFA varje år. Har dock inte sett honom vara så jättebra i verkligheten. Vet inte riktigt vad han har förtjänat ett 86 rated kort, men jag kollade inte så mycket på Serie A, så det kanske är fel av mig att bedöma. Men ett sjukt bra kort, alla stats över 75, förutom skott som är 74 då. Men ett sjukt bra kort som central mittfältare, och han tillsammans med Renato Sanchez, Kanté, Modric och så vidare, det är det bästa mittfältet enligt mig. Så Marchisio rekommenderas starkt. Och nu kommer vi in på strikers, och här är en striker som du kan använda tillsammans med Marchisio, och det är Paulo Dybala. Och jag hade lite svårt att börja med Dybala första gången jag använde honom, med tanke på att han är vänsterfotad och man blir ganska begränsad. Så jag tycker inte om Griezmann i år överhuvudtaget faktiskt.
Han är bra när man kommer på vänster, men det är alldeles för lättläst för motståndaren. Jag vet inte, jag har jättesvårt för det i alla fall. Men Dybala fastnade jag för verkligen. Och sjukt bra stats, 88 pace, 86 skott och 90 dribbling. Han har fyrstjärniga finter dessutom. Sjukt bra andra gången jag använde honom. Men första gången så har han absolut ingenting att ha. Och jag kände mest att är det verkligen den här Dybala jag brukar möta som brukar förstöra försvar. Och andra gången så märkte jag av det, då spelade han tillsammans med Aguero på topp. Och de var riktigt bra tillsammans. Lite samma speltyp, men ändå liksom så kompletterar de varandra riktigt bra. Paulo Dybala, han har droppat ganska mycket pris också, så nu är det nog värt att pröva honom. Och här har vi faktiskt en ytter, och det är Ousmane Dembeles inform. Hans 84 ratade kort med en 5-stjärnig weakfoot, 4-stjärniga finter, 88 pace, 82 skott, 86 passningar, 88 dribbling. Och jag hade han faktiskt i Weekend League, men då spelar jag inte som ytter, utan jag spelar som kom. Och på det så gjorde han 16 mål, 17 assister. Och ja, det var på 38 matcher, så det var ändå helt okej stats för vår kom. Riktigt skön på bollen och riktigt bra att han har 5-stjärnig fel fot. Och han är 97, så han är lika gammal som mig. Men jag sitter här och spelar FIFA och han spelar i Borussia Dortmund. Så ja, kontraster. Men en sjukt bra spelare på FIFA, rekommenderar hans inform starkt. Och som jag sa så gillade jag Dybala tillsammans med Aguero. Och vi har även Aguero i det här laget. Aguero är ganska dyr, han ligger på 300-400k så... Men det får man ge för en sån här bra striker som Aguero. När han får bollen nästan varje gång i det mål, han sätter sina chanser väldigt flitigt. En av mina favoritstrikers än så länge, som jag prövat tillsammans med en striker som jag kommer komma till sen. Och en del ytter, här har vi Anthony Martial. Och här har vi en riktig cheap beast. Riktigt bra. Första gången som jag använde honom, han var helt värdelös. Sen nu har jag tvingat mig själv att gilla honom. Och jag använde han i Weekend League. 45 matcher, 37 mål och 16 assist. Riktigt bra, och jag spelade någon som striker. Han har 4-stjärniga felfot, han har 4-stjärniga finter. Han städs ju nästan lite ut som Ronaldos, fast inte riktigt på samma grad, med tanke på att man inte betalar samma summa såklart. Men väldigt snarlika städs, och han känns riktigt stabil på bollen. Han är stark också. Man tror inte att han är så jättestark, men han har 76 fysik, så han är riktigt stark på bollen. Och det behöver man på det här årets FIFA. Och för att runda av det här lilla genomgången av mina favoritspelare, så har vi Alexis Sanchez första inform. Det är den enda inform jag har prövat. De andra är lite för dyra och jag har inte råd med dem. Men den här informen var sjukt bra för mig. Jag hade han som ensam striker. Han var helt gudomlig. En av mina favoritkort än så länge. Men han är ganska dyr just nu, så jag kommer inte köpa tillbaka honom. Som det ser ut just nu i alla fall. Men någon gång kommer jag absolut köpa tillbaka honom. För det var nog, ja, det jag skulle säga att det är mitt favoritkort i år. Såklart så skulle säkert hans 90-rated vara bättre. Men det här är det enda jag använt. Så jag kan bara ge min åsikt angående det här kortet. 87 pace, 84 skott, 83 passningar, 89 dribbling, 77 fysik. Och alltså, han var helt gudomlig på bollen. Sjukt bra dribbling. 89 skulle säga att han känns lite högre. Bättre bollkontroll och så. Han har 4-stjärniga finter. Han har det mesta som en riktigt bra striker kräver. Men det var allt för det här. Om ni har någon speciell spelare som ni tycker att jag missade, eller kanske era favoritspelare, så lämna gärna det i kommentarerna. Vill ni se mer sådana videos där jag går igenom något tips eller på spelare och sånt, så lämna gärna en like. Annars så bra killar, så hörs vi i nästa video. Ha det bra, tja.